När hälften av alla länsförbund uttalat att de ville ha en ny partiledare så tackade Anna Kinberg Batra för sig och gick. Tack så mycket. Nu står Moderaterna utan partiledare med bara ett år och två veckor kvar. till nästa val. Och Det ser inte ut att bli någon helt enkel uppgift för valberedningen. som samlas imorgon. När ställde frågan till tusen svenskar vem de vill se som nästa moderatledare så svarade 70 vet ej. Och även bland de som röstar på Moderaterna finns det en stor osäkerhet. 56 vet inte vem de vill ha. Bland de moderata väljare som vet vem de vill ha så leder partiets talesperson i ekonomiska frågor, Ulf Kristersson, med 22 Följd av Elisabeth Svantesson, som har hand om arbetsmarknadsfrågor, på 10 Och på tredje plats med 7 före försvarsministern, Mikael Odenberg. Valberedningen i morgon kommer ju titta på vilken kravprofil som man kommer titta efter under sökandet efter den nya partiledarkandidaten. Så att jag vill inte spekulera i exakt hur den kravprofilen kommer att se ut utan det är en diskussion som kommer att tas i valberedningen. Men det är klart att det är viktigt att det är en person med, med förtroende även hos allmänheten. Om svenska folket får välja ny moderatledare, oavsett vad man själv röstar på, så blir det enligt Sifo en något äldre politisk räv som tar täten. Mikael Odenberg får 10 procent, Ulf Kristersson 9 och Elisabeth Svantesson 6. Mikael Odenberg kommenterar sin första plats med ett lite humoristiskt sms till TV4. Hej, det var kul. Får väl anses som en hyglig prestation med tanke på att jag om tio dagar varit borta från politiken i 10 år. Kristersson och Svantesson hänvisar idag till den interna processen som nu måste få ha sin gång.